Han har ju ovan. Visst sjöng han bra i när det går. Polisian. Ja, han är rolig gubben. Det må jag säga. Ha. Einar med glitterhår. Det var det sjunga. Med klänning. Och... ja, så han såg lite rolig ut nu i klänning. Och glitterhår. Ja, den gubben alltså. Han är inte knäpper än. Han är väldigt knäpp. Idag så är jag på avsikt som är 14 då. Och då ska Einar göra lite julklappstips. Men hans julklappstips är inte de bästa. Han börjar också, alltså åldern börjar komma ikapp honom så att. Ja, den har kommit kappa ganska, eller den har kommit kappa för länge sedan i och sig. Men hans julklappstips. Det var ingenting som jag gillade så, men ja. Det är en julkalender, så han gör ju vad han vill liksom. Jag är ju bara kvar i hans klipp här nu och förklarar för er vad som kan hända och så kan hända lite grann. Så ja. Vi får se vad ni tycker om hans julkalender, om det är något som ni vill ha eller sådär. Vi får se. Så då för vi till Eina. Välkomna kära tittare ännu en gång. Ska vi se om Einar är här. Ska vi se här. Jaha, ja. Ja, det. Ja, du står och flexar musklerna här, Einar. Ja, fina biceps. Ja, det. Jag är husken. Ja. Varför nej? Jag är husken. Nej, du är så snäll, Einar. Så ren. Du skadar nog ingen, tror jag inte. Nej. Jag var husken. Men kanske det är så att du kanske bara visar det. Det kanske är så att du kan vara lite farlig. Ja. Blir du någon gång arg, Einar? Aldrig någonsin. Nej. Ska jag ta och sätta mig ner här. Blir du aldrig någonsin arg? Är det inget som gör dig arg, Einar? Nej. Ingenting? Nej. Är det... Ja? Käppiga pojkar. Jaha. Ja, okej. Okay. Ja, det var ju skönt. Ja. Nej, det var ju inte så. Ja, just det är ju det vi ska göra idag, ja. Ja. Ja, har du några julklappstips då? Vad brukar du handla? Ja, jag handlar bara leksaker, det är små barn. Ja, handlar du inget i Ture eller de där, eller? Ja, dina vänner, Bertil, eller? Det är bara länge sedan jag var faktiskt. Ja. Jag ser. Men det är kanske dags att göra det då, de skulle nog bli jätteglada. Eller deras familjer, handlar du till dem då, eller sådär? Skicka några julmikort. Ja, Turestan brukar få julklapp. Ja, han brukar det. Eller de brukar göra det, ja. Mm, får det. Jaha. Det är lite tips. Det är en käpp. Ja. Jag vill ju ha en ny käpp.
Ja, du sa ju det. Ja. Ja. Det var ju första programmet du sa det, va? Ja, det var det, ja. Ja? Ja, jo, det är så jag har inte, jag ska önska till tomten någon dag. Ja. Vi får se vilket dag det blir. Ja, vi får se. Ja. Kanske Kenny kan hjälpa tomten och hitta någon käpp eller sådär. Han har ganska bra smak med eller sånt. Han har det, ja. Ja. Vi får se till dem. Ja. Ja, i alla fall. Vi ser vad vi... Vi ser om man vill ha skoja på tennisfärg. Ja. Ja, nu har jag bra, jag har en bra ring ja. På den också. Ja. Men man ska bara till Italien och tycker om musik, då är Italien väldigt bra. Ja, det är det. Du kom på det faktiskt. Jag tänkte att du kom på det i förrgår. Ja. Det är olika, den här har fina former som ett fruntimmer. Spela på den med fingrarna. Men jaha, nej. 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 Ja. Jo. Den här saken har kurvet med sig. Och den kan faktiskt skrädda dig. Ett litet lutt med fina strängar. Kan du bli en stjärna? Ja, annars nej. No. Nej. Nej, men vad har du med för julklappstips då? Till... Ja, vi säger till gamla damer så kan de få ja. En rullator kanske? Nej. En grävskopa kanske? Gamla damer. Ja, det kanske inte är så där aktuellt. Ja, nej, de kan nog inte riktigt manövrera den och så där. Jo. Hörat rart. Jaha, ja, jo det. Men då måste de ha dålig hörsel också. Jag vill säga så här då, om man tycker om att försöka det. Ja. Och så är det gärna människor tycker om att försöka det. Ja, just det. Ja, även unga också, Eina. Men då passar det ju bra om man har lite sällskap då. Mm. Det är kasseller. Det är inte de nya kasseller, för man använder kasseller då väcker det ganska bra. Ja. Så det är alltid bra med lite hemgrind, tycker jag. Mm. Det är glad och så. Ja, ja. Alltså det är svårt att komma på ytterst, det finns ju massa olika människor. Jag har ett bra tips ni kan göra. Ja. Kan du göra det själv? Kan du göra det själv? Jaha, ja. Om man har den saken då. Ja. Det är en sak man kan ha jämt. Det är att alltså det finns massa olika former på kryckor och sådär. Mm. Varsel. Ja, just det. Och då kan vi måla dem med sig vattenfast färg, fast det värst. Ja. Och så även gå bort till tvätten, eller disken. Ja, just det, ja. Då måla den i sin egen motiv, lite roliga mönster, eller visst, det passar den som man skriver till. Jaha, du menar att man köper en vas som är omålad, och så målar man vad man vill på den, egentligen. Ja, sen vi trollar färg man kan den året om. Ja, ja men det kan ju vara roligt faktiskt, det var ju en bra grej. Ja. Det var en bra tanke där. Ja. Men vad skulle du säga till en unga killar som mig då och andra? Vad ska vi handla ifall vi vill imponera på någon tjej eller så här? Har du några tips på det eller? Ja, tjejer då, de är ju väldigt kräsna. Ja, de är ju det. Ja. Det är bara så svårt det där. De har skrivit i tjejer. Ja, vad brukar du? Ja, det gör de ju, ja. Spink och smycken. Ja, men om man vill göra dem något extra då? Vad brukar du ge till tjejerna? Ja, då ska du beställa biobiljetter. Biobiljetter, ja. Ja, det är bra. Just det, biobiljetter, ja. Som kan välja vilket du vill. Ja. Att du köper biobiljetter. Mm. En chokladask. Och blommor. Ja, det går alltid. Ja. Ja, det är sant, det är sant. Och sen blir det så får tjejen välja film som du måste lida för. Ja, det får jag göra. Ifall hon väljer någon sån här riktigt, vad heter det, sliskig romantisk komedi så får jag ju, ja, då får man ju ta det. Ja, precis. Ja. Det är ju det.
Ja. Ja, jag har skilt med många gånger. Men om man är, om man är gift då, vad tänker du man kan ge då för något till julklapp? Nej, skilsmässa. Nej, men Einar, vad tusan. Ja, om de är gifta så kan de ju inte... Man kallar ju skilsmässa julklapp om det. Nej, Einar, man ska vara snäll på julen, det vet du ju. Annars får man ju ingen julklappar. Julen är ju en tid då du ska komma tillsammans och liksom, ja, vara snälla mot varandra. Kärlekens tid. Nej, jag är för gammal för nu. Kärleken är väl aldrig för gammal för, va? Men jag har kanske funkat mig på 200 år. Nej. Nej, då är det ju svårt i och för sig. Ja. Nej, men okej. Okay. Jag är snygg, det gör jag väl. Ja. Ja, du är ju det. Ja, nej, men vad tycker... Ja, det... Ja, men det... Många tycker nog det, tror jag. Det tror jag. Ja, du är lite gay då. Nej. Nej, det är jag verkligen inte. Nej. Nej, du, jag gillar kvinnor. Det är det enda. Det är det enda för mig. Ja, det gör jag med. Ja. Men Einar, vad ska man ge då? Det har samlat med... Samma kön. Nej. Det är emot naturen. Ja, det... Som vissa andra inte förstår som bor här. Nej. Ja. Ja, du håller med om det då. Ja, ja, det... Ja, ja. Ja, men det är smaken som bakar. Ja, ja, så är det. Men Einar, om vi ska komma tillbaka till det här med... Vad ska man ge sin fru då? I julklapp. Ja, ja, det beror ju på vad de tycker om. Ja. Men om vi gillar att mecka med bilar eller sådär, nu är det ju inte så många som gör det. Men mecka med bilar. Ja, det finns ju, Einar. Det finns ju. Finns det nu? Ja, det finns det. Herregud. Vi har aldrig sett att funka mecka med en bil. Nej. Nej, det är klart. Nej, men vad skulle du rekommendera att man, om man gillar bilar då, vad ska man kunna ge henne då? Ja, en Rasmus. Ja, jo, det kan man göra, det är ju sant. Det är sant. Ja. Vad har du köpt i Ture och hans barn då? Vad har du köpt där för något? Det kan jag inte avslöja. Nej, för sig. Det är ju inte så bra om de tittar i för sig. Nej. Nej, det är sant. Kan du ge en ledtråd då? Bara, du behöver ju inte säga vad det är. Ja, nu har jag... Han har ju tre söner. Ja. Ja, och en dotter hade han också, va? Ja, en dotter. Men ja, han pratar ju aldrig om sina söner. Nej. För de har bott ens i Sverige. Han vet inte vilka av dem. Jaha, var bor de då någonstans? Han har bara satt en gång i sitt med. Han har inte satt i julkalender, men hans söner vet inte vilka av dem. Han tycker att han är finsam. Jaså. Han satt i alla fall. Ja. Jag brukar skicka till hans söner, för jag vet var de bor. Ja, okej. Okay. De bor i Amerika. Allihopa? Ja. Jaha, jobbar de där då och så, eller? Ja, den ena är advokat. Ja. Den ena är maffiaboss. Oj då! Ja, och den tredje är polis, som sin far. Men det är ju lite, det är ju lite småroligt det där, Einar. Hur de kan, hans bror är en polis och den andra är maffiaboss. Ja, den tredje är advokat. Ja. Nej, han har stått där. Ja. Jag har köpt lite Afrika. Alltså, ja. Ja, hon tycker om dockor, så jag har köpt chackidockan till henne. Jaha, men hon har inte sett filmen, va? Nej. Nej. Det kan ju vara så att hon annars tror att den ska komma och attackera henne eller sådär. Jag ska be Ture visa henne den här filmen. Nej, det är nog ingen bra idé. Ni kanske kan vänta tills hon blir 18 eller sådär, ja. Hon måste ju ha lite spänning i sitt liv. Ja. Ja, det är förstås. Chackidocka. Ja. Ja, ja. Vad har du köpt i sönerna då? Vad har du... Det ena får pistol. Ja, det förstår jag. Det ena får en slips. Ja, ja. Och den tredje. Ja, vad har jag köpt honom? Jag sa han är polis. Ja.
Ja, vad är det köttet nu då? Jo, ett par hamburgare i guld. Äkta guld. Ja, okej, okay, ja. Ja, just det. Men du Einar, hur har du fått tag på den där pistolen egentligen? Det... En man som har levt i flera år, 100 år. Ja. Jag har mest ut. Jag har ju en massa kontakter och alla det svar. Ja, men du vet, då, han kan ju ha ihjäl någon människa eller sådär. Ja, det gör jag inte. Ja, men det, känner det, du inte... Det är jag som har ansvar för. Nej, men... Ja, men Einar, ger du henne en pistol så kan du ju... Du kan ju välja att inte ge henne en pistol. Nej, jag har inte sagt att nekta. Jaha! Oj! Där fick du mig att bli lite orolig, Einar. Ja, jag sa inte att väcka. Nej, nej, det har du rätt i för sig. Jag trodde du hade köpt ett riktigt pistol. Ja. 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 Ja, men det är vad du har köpt då. Ja, en säng. Har du köpt något till mig då? Det. Ja, har du köpt någon present, julklapp till mig? Nej. Hepp. Det är... Ja. Hopp. Då... Jag vet inte. Det betyder... Jag vet inte. Ja, ja. Ja, ja, men du kanske köper det sen då. Du kanske köper det sen du. Ja, vi får se vad tomten kommer med. Ja, ja, vi får se. Ja, nej, men nu så är det dags att dra sig ur här. Ja, ja. Det är en dag imorgon med. Ja, som morgon säger. Ja, precis. Det är en dag med. Ja. Det drar. Bubben, det drar. Ja, de är... Kan du inte göra det här, bubben? Kan du inte köpa cigaretter? Ja, ja, ska vi säga då, Einar? Det var roligt. Ja, det var roligt, ja. Ska vi säga hej då till Tim? Skoj ju farbror det där, Einar. Ja, ska du säga hej då till tittarna, Einar? Ja, hej då. Ja. Vad ska vi göra imorgon då, Einar? Imorgon? Ja, jag ska kolla, jag ska gå upp lista. Ja, du har det, ja. Ska vi se här. Ja. Ja. Jag ska berätta en julsaga. Jaha. Ja. Ja. Är det du som är huvudpersonen i den då? Nej, för det. Jag har skrivit det själv. Ja, just det. Det var det jag befarade. Jaha, det ser vi fram emot några av oss i alla fall. Hej då kära tittare. Ja, hej då. Hej då.